Tack. Vad vi gör, vi är, vad fan är vi någonstans? Vi är någonstans i Danmark. Till Antion. Vad heter det? Hederslunda. Hederland. Vi är Hederland. Hederland heter det. Så det är Pontus och Jakob som ska köra lite cross idag. Jakob, vad tyckte du om banan? Ah, sluta. Vi ska klippa oss nu. Jaha, okej. Okay. Vad vill du ha sagt? Jag är sugen på korv. Ja, han är på min sida. Och vad vill du ha? Hamburgare. Nej, men om vi ska äta pulse, då vill man väl äta pulse i... Jo, men... Bröd eller sådana? Jag röstar för vanligt bröd. Tack. Örådet. Ska vi behöva gå till örådet? Det är så jävla. Ta det där lite. Var är pulsen då? Havet. Mm-hmm. 73 kronor. 16 stycken. 16 stycken räcker ju garanterat. Ja. Vad är det du ska ha, Zack? Cigaretter och snus. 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 Alltså, snusa och röka gör ditt liv längre. Ja. Allt annat är bara propaganda. Som Edvard Blom säger, livet på en pinne. Mm. Det är lite så. Som sagt, börja snusa och röka, det är bra för kroppen. Ja, lite VD40 på den dörren tror jag. Vad fan har du sett? Zack! Fan! Vad fan har du? Kom hit din jävla galning! Ja, jag ville bara träna lite. Ja, ja. Han var där bak. Jaha. Ser det bra ut, Jakob? Ja. Ja. Det finns väl inte så mycket mer att säga, eller? Nej. Vad tycker du då? Ni då. Vad tycker du då, Zack? För jävligt. Fast ja. Jag inte kan köra kors. Ja. Du, vad ska vara ditt uppdrag imorgon då? Jag ska väl stå för allt filmandet. Tror jag. Kan du filma? Jag tror det faktiskt. Men det är svårt. Självkänslan är på topp. Men det är svårt att veta var man ska vara någonstans. Ja. Fast det är väl bra att börja imorgon va? Ja, jag tycker det är väl en bra start på det hela. Då ska vi bara njuta lite. Rätt. Imorgon är lite arbete som gäller. Yes. Hoppa, hoppa nu, vad fan. Vad gör du? Vad är klockan? 07.36. Vi ska gå upp halv sju. Kom igen. Ja. Prio 1. Hallå? Ja, jag hör. Eller det är snarare det jag inte gör. Höjde vi värdet på bilen? Minst med 1 miljon. Låt det bli kort i alla fall. Sommarkort vill jag ha. Sommarkort? Fan vilken känsla. Ja, det är ju sommar. Alltså. Ja. Då kör vi. Ska jag hålla här eller? Nej. Nej. Ja, det blir sommarkort. Det blir kort. Det är kort. Det blir sommarkort. Åh.
Det är inte så att jag sitter och njuter på Varför inte det? Du lär ju sommarkort. Ja, för så kan jag lilla lite mer plats till parkeringspladsen. Ja ja, så vi ska parkera bakåt. Ja, bara lite tillbaka här till. Ja. Hej. Kolla, timing. Det är inte så jävla bra. Hur gick det för det här då, Zack? Med filmen? Det var jävla fram och tillbaka och försöka hitta och trixa och det var massor. Man tar ju seden dit man kommer, så att säga. Ja, Jakob, vad tyckte du om banan? Ah, sluta! Vi ska klippa oss nu! Jaha, okej. Okay. Slå fram den här apparaten. Du tror på det alltså. Vad fan gör du? Jag byter filt på pannan. Ja, är det mögigt då? Ja, det var mögigt. Du sätter inte i ett mögigt alltså? Nej. Ja, men det är ändå... Det kändes dumt. Ja, det är väl rätt korkat.
heat here today. Yeah, it was a good race. I had a decent time again, and you're riding on an awesome two-stroke. Yeah, it's fun. And sounds great. Congratulations, Pontus Jönsson. Fan, det var inte roligt att prata engelska. Ja, det var lite skåkis. Och vinnaren på den ska också ha en klappsälve. Han heter Pontus Jönsson! Lillefoot, hon är färdig. Så kommer jag skriva med den röda frontnummerpladen. Den indikerar vem det är. Nej, summera helgen, grabbar. Zack, hur gick det att filma? Du är ute på crosstävling, var det första gången? Ja, det var första gången jag filmade på, alltså, cross. Det var jävligt svårt att hålla koll på er båda faktiskt. Du då, Pontus, vad säger du? Nej, jag tycker det var kul. Ja. Och jag vann. Ja, kul för dig. Själv då? Kul för dig, sa jag. Men ja, vi ses. Glöm dig för fan, det sista och viktigast. Jag är klart frisören. Kör. Kör. Japp. Så länge. Det summerar väl en resa kan man säga. Nej. Hopp. Kör vi.